Varmt välkomna till det här mötet som äger rum här idag. Syftet med mötet är att ge er en information kring vad som händer och vad som planeras kring modulbostäderna. Syftet är också att ge möjlighet för er alla att ställa olika frågor och ge uttryck för funderingar och tankar. Mitt namn är Sofia Birk och jag jobbar som personalchef i Täby kommun. Och min uppgift för kvällen är att se till att vi håller tiden och att vi fördelar ordet på ett bra sätt. Informationsmötet som sagt är till för er som bor då nära området, nära Södra Midgård, där vi planerar de här modulbostäderna. Inbjudna är boende i Täby kyrkby och Lövbrunna. Och värt att nämna är också att vi har haft ett möte redan för våra frivilliga och frivilliga organisationer för att berätta lite om kommunens arbete inom det här området, där vi också har nämnt just planerna på modulbostäder. Som några av er kanske har noterat så ligger inte inbjudan ute på vårt intranät och hemsida, eller intranät har inte ni tillgång till, vår hemsida, utan ni har fått en personlig inbjudan. Det har att göra med att vi vill att de här mötena då viks åt er som blir berörda eller som är närmast, och att det är ni som då har möjlighet att komma hit och ställa frågor och ha en dialog med kommunen. Vi är tidigt i processen. Det betyder kanske att det inte finns svar på alla frågor. Men syftet med det är att då möjliggöra dialog och diskussion och att bjuda in tidigt. Vad gäller programmet då, så finns det en dagordning som ligger på stolarna. Och för att det ska flyta så smidigt som möjligt så tänker vi oss att vi gör våran genomgång först av de tjänstemän och politiker som jobbar då i kommunen, och sen så får ni en möjlighet att ställa frågor därefter. Så vi kommer ha ungefär en halvtimme för gemensamma frågor, och ställ gärna då frågor som ni tror är av värde för alla att höra. Och har ni mer specifika frågor så kommer vi finnas där ute allihopa på lite kaffe och fika och mingel efteråt. Och då finns det möjlighet att då ställa mer personliga och specifika frågor till oss där utanför då. Som ni märker så finns det en kamera där. Det är vi som blir filmade och inte ni. Och vi kommer lägga ut det på vår hemsida så att det finns möjlighet för fler att se. Och är det då så att ni är röst, att ni inte vill att det ska höras, att ni vill vara med på film, så är förslaget då att ni ställer frågorna efter det här tillfället är slut. Och då kan ni lite mer inofficiellt ställa frågor till tjänstemän och politiker. Så ytterligare igen då, varmt välkomna, så lämnar jag ordet över till dig, Annika. Tack. Jag är då här som representant för Täbys kommunstyrelse och är ett av Täby kommuns kommunalråd. Och jag är då socialdemokratisk kommunalråd i opposition. Och det är jag som är här från politikerkåren då för att ta del av diskussionen med er och också svara på eventuella frågor som man kan svara på från ett politiskt perspektiv och hur den här gången har varit hittills. Så. Vi tycker att det är väldigt viktigt att vi har, och det har vi total enighet om i kommunstyrelsen, att vi har de här informationsmötena för också då ta del av hur ni tänker kring det hela. Det som är fakta är ju att Täby kommun har blivit tilldelad av Migrationsverket då 273 personer som kommer hit till Täby under år 2016. Och det kommer komma ungefär 30 personer i månaden. Och det är ju då för att sprida de som har flytt från krig så jämnt och bra som man kan göra över Sverige då. Nu tidigare i veckan, i måndags, när den här första inbjudan gick ut, så var det ju att man skulle bygga väldigt många modulbostäder vid Karbegård. Men där har då Täby kommun fått ett besked från länsstyrelsen, precis som många andra kommuner har gjort, att man kan inte placera så många modulbostäder ihop på samma plats. Utan någonstans mellan 25-35 kan man kanske ha på samma plats då. Så det innebär att det blir en mindre antal bostäder där för nyanlända som kommer vara i kyrkbyn. Så. Och med det så har jag sagt mitt första och lämnar över till vem det nu är. Tack!
Då fortsätter jag. Chik Fogobadi heter jag. Jag är enhetschef för enheten för integration och arbetsmarknad där jag är ansvarig för alla nyanlända som kommer till Täby kommun och ensamkommande flyktingbarn. Det är så här att när den här enheten startade september förra året, det var att man hade andra planer och ambitioner att jobba på ett annat sätt. Men då kom den här flyktinginströmningen till Sverige under september. Och avtalet med Migrationsverket, Täby kommuns avtal med Migrationsverket, var att ta emot 37 ensamkommande barn för 2015. Vi hamnade i slutet av december 2015 hamnade vi på 230 barn. Och av de här barnen, 230 barn, har vi ungefär sammanlagt, det blir 240, har vi 50 som bor i Täby. Resten bor utanför Täby i form av olika former av boende, HVB-hem eller familjehem utanför kommunen. Ambitionen är att de ska bo i Täby, men vi kan inte verkställa det här på grund av att vi har inga HVB-platser. De flesta är över 15 år, men de, som sagt, de är placerade i familjehem och jourhem. Jourhem som blir familjehem utanför kommunen och andra HVB-hem. Nya antalet för Täby kommun när det gäller ensamkommande flyktingbarn, det kommer att bli 6,67 promille av hela antalet asylsökande ensamkommande barn till Sverige. Vilket betyder om det kommer 10 000 har vi 50, om det blir 20 000 vi kommer att ha. Utifrån det här promilleantalet kommer antalet öka. Så det beror helt och hållet på hur många ensamkommande barn som söker asyl i Sverige under 2016 och 2017. De här barnen, de är, om de får uppehållstillstånd för 18 års åldern, de är Täby kommuns ansvar. Och tills de fyller 21 år eller går ut i gymnasiet, precis som vilket barn som helst. Om de hinner fylla 18 år innan de får svar från Migrationsverket, då lämnas ärendet, socialtjänstens ansvar upphör och ärendet lämnas tillbaka till Migrationsverket. När det gäller nyanlända, som vi hade ett avtal, Täby kommun hade ett avtal med Migrationsverket att ta emot 106 nyanlända i Täby 2015. Men på grund av bostadsbristen kunde vi inte ta emot så många. Men från 1 mars 2016 trädde kraft en ny lag som handlar om att kommunerna är skyldiga att ta emot den antalet som blir fördelat utifrån den antalet som finns i Sverige som har fått uppehållstillstånd i Sverige. För Täbys räkning, det handlar om 273 personer, inklusive barn, vuxen och blandat. 273 personer för 2016. Och den här nya lagen som trädde i kraft 1 mars, det innebär att vi får anvisningar från Migrationsverket. Nu är det från Arbetsförmedlingen, men det kommer att bli Migrationsverket från augusti. Vi får anvisningar och de har gjort en fördelningstal där i mars månad till exempel ska vi ta emot. I mars har vi inte tagit emot eftersom Arbetsförmedlingen var inte igång. Maj ska vi ta emot 32 personer. Juni ska vi ta emot 32 personer. Juli och augusti blir det lite lägre eftersom det är sommaruppehåll och semestrarna. Och sen oavsett hur vi gör så vi måste ta emot 273 personer. Och det här kräver bostäder eftersom vi kan placera barnen, ensamkommande barnen kan vi placera i andra kommuner där det finns plats. Men nyanlända kan vi inte göra det för att de ska vara folkbokförda i Täby kommun. Och det är en av de anledningarna som vi behöver ha flera bostäder helt enkelt. Det är en politisk beslut och vi måste befinna oss där och vi gör så gott vi kan för att alla får plats. Nyanlända flyktingar, de är kommunens ansvar, yttersta ansvar självklart. Men deras etablering under 2 år, det är Arbetsförmedlingen som är ansvarig för och följer deras planering. Men när det gäller skolan, barn, allt annat ansvar ligger på kommunen. Och de som kan på grund av sjukdom, föräldraledighet, om man är mammaledig, kan inte stå till arbetsmarknadens förfogande och följa den planeringen, då blir de kommunens ansvar under den tiden. Och i fortsättningen om de behöver ha hjälp, vilket
oavsett vilket hjälp, barn som vuxna. De blir som precis vilken Täbybor som helst, eftersom de har uppehållstillstånd och lika rättigheter som alla andra här i Täby. Sen har vi Täby Park Hotel. Där är det Migrationsverket som har ansvar för det, eftersom det är ett asylboende. De har ingen med flyktingmottagningen i kommunen att göra. Det är helt och hållet Migrationsverkets ansvar. Men eftersom enligt lagen barn har rätt till skolan, så de blir för skolan och allt de omfattar som sjukvården, allt annat som de har rätt under asyltiden, de är berättigade. Men ingen sysselsättning, ingen för vuxna. För barn finns det. Kommunerna är skyldiga att erbjuda plats, skolplats till barn upp till 9. Vad gör vi? Vi försöker att hjälpa dem, flyktingarna som kommer, att ta emot dem. Vi förbereder, vi planerar mottagningen. Nästa vecka blir mottagning av 31 personer. Vi har utökat personal för att kunna mäkta med och kunna arbeta på ett bättre sätt, eftersom vi har haft ungefär 50 förra året. Nu har vi ska ha 30 varje månad. Så vi har utökat personal, vi håller på att titta på strukturen, hur ska vi göra en bra mottagning. Och sen är det blir mycket att anmäla barn till skolan, sjukvård, arbetsförmedlingen, försäkringskassan, alla de här grundläggande information och kunskaper som man behöver i det här nya landet. Vi kommer att hjälpa så flyktingarna med. Och när det gäller ensamkommande barnen, som de får information. Vi har 3 boende för ensamkommande barn här i Täby som är i kommunal regi. Och vi försöker att erbjuda dem sysselsättning i skolan. De har rätt till sjukvård, fritidsaktiviteter. Och när de får uppehållstillstånd i Sverige, då börjar det mycket, då riktar vi in integrationen i samhället. Hur ska man slussas vidare i det här samhället? Träningslägenheten och så småningom självförsörjning och ett självständigt liv här. Mm. Det var det från oss. Bra. Ja, Lennart Krantz heter jag och arbetar som chef för skolhälsan i Täby. Men jag är också tillförordnad chef för skolservice. Och under det paraplyt kan man säga så ligger också mottagandet av elever i skolan. Och det är ett väldigt spännande och utmanande uppdrag som vi har, nämligen att ta emot alla elever, allt från förskolan upp till gymnasieelever i vår kommun. Och jag tänkte jag skulle nämna lite grann om hur vi har gjort med de barn och ungdomar som för närvarande bor i asylboendet på för detta Täby Park Hotel. Och vi har skapat en organisation för de här eleverna. Och den har resulterat i att alla elever som bor på asylboendet har nu en skola att gå till. Det vill säga vi har ungefär 110 grundskoleelever som går till skolan varje dag. Ni kanske har sett dem komma hand i hand och trava iväg ganska nyfikna på att få träffa lite nya kamrater och framförallt lära sig språket. Vi har ungefär ett 20-tal gymnasieelever som tar sig antingen till Åhå gymnasium eller till Tibble eller som vi också hoppas på nu till yrkesgymnasiet som ska öppna upp för flera elever till hösten. Alla förskolebarn som finns där, för det är faktiskt en hel del, det är 60 stycken, de har också blivit inskrivna och kommer att börja i förskolan till hösten. När det gäller principen för att fördela de här barnen på de olika skolorna så kan man säga att det är familjesammanhållningen som vi i första hand ser över, det vill säga i möjligaste mån ska vi se till att syskon hamnar på samma skola. Och fördelningen är att eleverna utgör en grupp om 10-12 elever på varje skola. Så vi gör en sån fördelning över de kommunala grundskolorna.
Vi har ju 18 stycken som vi fördelar eleverna på, men utgångspunkten är ändå närhetsprincipen. Och alla de skolor som tar emot elever, de får en extra skolpeng skulle man kunna säga. Det är skolpengen multiplicerat med 1,5, så att rektorerna kan organisera verksamheten för de här eleverna. För att det är viktigt att de kommer in på rätt sätt och att de får en riktig språklig dusch, så att de lär sig språket så fort som möjligt. Och i de lägre stadierna så är det i huvudsak direkt integrering. Det vill säga man hamnar rakt in i en klass och sen så får man kompisar och sen så får man gå på fritids och hela tiden så leker man med varandra och så småningom så, och det går ganska snabbt för unga människor. När man kommer upp i åldrarna så blir det lite svårare med språket, och där har vi också organiserat då språkstugor, introduktionskurser, så att de får en rejäl språklig utbildning skulle man kunna säga, för att så småningom hamna i rätt utbildning, vare sig de går på gymnasiet eller någon annan skolform. De som kommer nu, de elever som kommer att bo vid Karlby gård, för dem gäller i stort sett samma sak som för alla övriga nyinflyttade i Täby. Det vill säga, de får söka den skola som de helst vill gå på. Och vi hoppas då på att kunna bereda plats för de skolor som finns där. Och är det så att det inte finns så får man så att säga söka till en skola där det finns plats. Det är grundprincipen. Och när det gäller frågan om skolutbyggnad, det är ju också en skola i stort för Täby. Det vill säga vi har ju en expansion som innebär att vi behöver utöka kapaciteten för varje skola. Och det håller vi också på att se över så att vi ska kunna rymma alla de invånare som finns i kommunen. Ja, jag tror jag stannar där så länge, så jag tillgänglig för frågor lite senare. Hej allihop, jag heter Ann-Charlotte Mann och är sedan 2,5 månader samordningsansvarig för de frågorna som har med nyanlända att göra i kommunen. För det här är ju frågor som löper över alla verksamhetsområden, så att jag ska försöka ha någon sorts helhetsgrepp kring det här. Jag tänkte bara berätta lite kort vad jag har sysslat med under den här tiden. Och vad jag kan säga att vad jag slogs av när jag började i kommunen, att det finns väldigt mycket god vilja. Det finns väldigt många som vill hjälpa till. Och vi har blivit uppvaktade av många frivilliga organisationer att man vill göra någonting mer. Och då tänker man framförallt i och för sig på de personer som bor på Täby Park Hotel, som är ett asylboende som Migrationsverket driver. Men där finns idag 550 personer. Och man vill på något sätt hjälpa dem att, ja, i vardagen helt enkelt. Så vad vi håller på med just nu, det är att vi har en lokal i kommunen, Kemistvägen 8 heter den. Där har vi tomma ytor, faktiskt på nästan 600 kvadrat. Och där håller vi på och tittar över den och kommer att kunna erbjuda den till våra frivilliga organisationer. Där de kan ha olika typer av aktiviteter. Det kan vara Prata Svenska Café som jag vet att kyrkan driver idag. Vi kommer att ha sykafé, vi kommer att ha symaskiner där. Vi kommer att ha läxläsning för barn, svenska undervisning för analfabeter. Ja, allt möjligt egentligen. Och den här verksamheten planerar vi att starta upp i samband med att sommarlovet börjar, när vi har många ungdomar som då har slutat skolan. Så det är en del som vi tittar på. Sen är det också så att sommaren, då vet vi att då har vi många ungdomar ute. Då har de slutat skolan, och för att de ska ha någonstans att göra, så har vi tittat på Ängsholmsbadet. Kommer vi att rikta mycket aktiviteter, för det är gångavstånd från Täby Park Hotel. Det är också nära de tre HVB-hemmen som finns i Gribbylund. Så att vi kommer i sommar kommer vi ha sommaranställda ungdomar som kommer vara sommarvärdar på plats, ledda av en fritidsledare, och deras uppgifter är att skapa en god stämning, bidra till trivsel
hålla koll lite på ordning och reda, lite skräp och så, och också initiera lek och aktiviteter med de som befinner sig på plats där nere. Och den verksamheten kommer också att starta i samband med vecka 24 och hålla på hela sommaren. Och sen har vi också fått indikationer på att simkunnigheten är ganska låg hos de här grupperna. Så för att stärka upp och trygga, inte så att vi kommer ha simskola för alla eller för alla ungdomar som vill, men vi kommer att ha en badvakt anställd av Täby simsällskap under hela sommaren, 7 dagar i veckan på Äggsundsbadet, som kommer bevaka tryggheten i vattnet. Så. Sen är det också så att kultur och fritid i kommunen har sökt pengar från gamla ungdomsstyrelsen, jag kommer inte ihåg vad de heter nu. Så att vi kommer ha en sommarlek vid Hermelinen som också ligger då på gångavstånd från Täby Park Hotel. Som också kommer vara öppen för barnfamiljer i åldrarna 6-15 år. Och också har vi, titta på dig Lennart, vi har sommarlovsskola. 2 veckor i början på sommaren och 2 veckor i slutet på sommaren för att man inte ska tappa sin svenska under sommaren. Så det är lite kring sommaraktiviteterna. Och den sista aktiviteten jag sysslar med, det är att jag tillsammans med Kompis Sverige, som är en ideell organisation som jobbar med att bredda kontaktytor mellan nyanlända och etablerade, har vi sökt medel från Länsstyrelsen att kunna ha ett sådant projekt i kommunen där vi kommer matcha Täbybor med nyetablerade och man ska träffas under en längre tid. Och man ska egentligen vara en lots in i det svenska samhället. Så vi går och väntar på om vi får de pengarna eller inte, så att det ska bli spännande att se hur det blir. Så det är lite det jag har gjort just nu. Så jag stannar där. Hej alla, kul att få stå här framför er. Jag jobbar som någonting som brottsförebyggare i Täby kommun. Jag jobbar på en verksamhet som heter Trygghet Täby. Ni har fått den här lilla informationsbroschyren, vi har precis fått fram den. Med mötena. Där kan ni läsa mer om oss, men syftet är egentligen att vi ska minska brottsligheten och öka tryggheten. Vi är 2 på heltid. Jag har en brottsförebyggande del, min kollega Lill, hon har en drogförebyggande. Och så har vi också en säkerhetschef som jobbar mer med våra säkerhetsfrågor i kommunen. Så att vi är 3 som har det här uppdraget att se till att Täbyborna känner sig trygga. Vi har ett jättestarkt samarbete med polisen. Vi träffar dem varje vecka och lägger upp någon slags lägesbild av Täby. Och precis nu så har vi genomfört en liten medborgarundersökning. Vi har frågat ungefär 1000 Täbybor. Vad är trygghet och vad är det som känns otryggt? Och vad tycker ni att polisen ska göra och vad tycker ni att kommunen ska göra? Och man kan väl säga att Täby får ett bra betyg generellt. På en skala 1-10 så tycker jag ändå de här 1000 tillfrågade ute på gator och torg, det är allt från 8-åringar upp till 90-åringar, att vi liksom står oss rätt bra. Man känner sig rätt trygga. Och egentligen det med trygghet är ju så otroligt olika från person till person. Men det som omnämns jättemycket i Täby är att man vill ju kunna kliva ut på kvällar, nätter, helgar och sånt. Man vill ju kunna vistas alla timmar på dygnet utan att känna sig otrygg. Och det är ju också vårt mål med Trygghet Täby-arbetet. Vi vill ju förmedla ut ett budskap. Allt ifrån våra mötesplatser till våra kommunikationer, att man ska kunna röra sig fritt i kommunen. Och vi har jobbat med det länge och vi tycker att vi har en bra lägesbild av kommunen. Vi har dragit vinstlotten, vi har ju vårt lokalpolisområdeskontor här i Täby där 5 kommuner utgår ifrån. Vi har en kommunpolis som bara ska specialisera sig på Täby. Och vi har några riktigt bra brottsförebyggande poliser också som vi träffar varje vecka. Som framförallt jobbar där vi ser att vi behöver jobba lite extra. Och Täby centrum är en sån plats där det samlas mycket folk. Gribbelund är också ett av våra områden som har jobbat mycket med trygghetsarbetet. Kyrkbyn lite grann, inte så mycket. Det sticker ut ibland. Ni som bor i kyrkbyn vet hur det ser ut. Det är lite ungdomar kring stationsområdet och kring skolan där. Och i vissa tillfällen så blir det lite stökigare, men de sista åren har varit lugna. Jag bor själv i Täby sedan 5 år tillbaka i Vallatorp, så jag bor inte så långt ifrån de tilltänkta modulbostäderna, så att jag kan Täby, jag har jobbat med fritidsfrågor förut. Jag tycker att vi har ett bra tänk kring vårt trygghetsarbete. Vi kan snabbt mobilisera med polis och andra om vi får lite social oro eller liknande. Nu har vi inte den lägesbilden riktigt, utan det som vi dras med här mycket, som ni känner till och läst i media, det är ju bostadsinbrotten som ligger högt, och det är det som sticker ut i Täby just nu mycket. Också en del rån och lite
misshandlar ibland kring krogar. Och framförallt har vi lite stök ibland i Täby centrum. Vi jobbar med det, med väktarna. Och kring ensamkommande så har vi ju faktiskt placerat 3 boende i Gribbelund. Och där har vi försökt jobba lite extra med trygghetsfrågorna för att integrera med boendena så bra som möjligt så att det ska flytta ihop med övriga befolkningen där. Så att, det är lägesbilden av Täby. För sommaren nu så kommer vi säkert se en lite ny bild av Täby där normalt sett det brukar vara rätt lugnt och mycket folk som far iväg. Nu kommer vi ha de som bor på hotellet ensamkommande som kommer vistas mycket i Täby, och det är därför Ann-Charlotte har nämnt att vi ska stärka upp lite grann kring Ängsonsbadet, Täby centrum. Jag har själv ett uppdrag att försöka få Täby torg som en trygg och spännande mötesplats. Jag håller på med det just nu. Så att, ja, jag tror att vi kommer ha rätt mycket människor hemma i Täby i sommar. Och det gäller liksom att vi har koll på läget, så hur ser det ut och vad är det som de behöver lite stöd och hjälp med. Polisen har också regelbundna träffar med Migrationsverket och försöker ha ett bra samarbete där. Man har också varit ute på ensamkommande boende och träffat, ja, det är ju killar i 99% av fallen då. Och där man pratar lite lag och rätt. Ja, hur är det här i Sverige? Vad ska man tänka på lite grann? Sen små saker. Så vi försöker kliva på olika sätt och nå ut till den nyanlända gruppen. Men ja, det känns som en utmaning. Men jag tycker ändå att vi står och sökt i trygghetsfrågan. Och den ska vi såklart bibehålla i fortsättningen också. Så att, men det är som sagt, det som nämns också mycket är att i Täby så finns det mycket grannsämja. Det finns mycket grannsamverkan. Det är som sagt väldigt mycket folk som vill engagera sig. Och det är ju en förutsättning för att skapa tryggheten. Att vi är bra på att sätta belysning och ta vara på det som finns som folk känner oro kring. Och det är framförallt belysning, otrygga platser, lite sådana här stråk som vi försöker titta på lite speciellt. Då. Så att, det är lägesbilden av Täby. Jag tycker det känns väldigt stabilt just nu. Våren har börjat bra, lugnt på Valborg och sådana tillställningar. Det är mycket ungdomar ute. Så att, jag stannar där, så får ni ställa frågor sen. Ja, Joakim Kviding heter jag, är chef för bland annat för kommunfastigheter, och det är det verksamhetsområdet som ansvarar för bostadsförsörjningen här i Täby utifrån kommunens behov. Som ni vet, säkert vet, så har ju inte vi något kommunalt bostadsbolag i Täby, utan det är så att säga mitt och mina medarbetares ansvar att se till att de fram till nu, så att de behov som socialtjänsten ställer, att vi kan tillgodose de behoven. Vi disponerar ungefär 500 bostäder inom ramen för kommunfastigheter, men huvuddelen av dem, kan säga 99% av de bostäderna, är idag uthyrda. 300 av de bostäderna är ju så kallade seniorlägenheter, där äldre Täbybor kan ställa sig i kö och få en trevlig lägenhet, till exempel där borta på Åkerbyvägen eller nere i Näsbyparken. Det finns några stycken uppe i Täby kyrkby också. Så ungefär 200 övriga bostäder, framförallt både så att säga, hyresrätter och bostadsrätter som är för bostadssociala ändamål. På sikt så vet ni att kommer vi att bygga ganska mycket bostäder i Täby. Vi kommer att bygga väldigt mycket. Vi har någonstans mellan 10 och 15 000 bostäder i planen för de kommande 20-30 åren. Problemet är ju bara att de här bostäderna finns inte klara nu, utan det är framförallt från 2018 och framåt så vi kommer kunna se större volymer av bostäder. När så här, nu är ju Täby centrum här färdigbyggt, det kommer så här, byggas i Västra Roslagsnäsby, det kommer byggas i Täby park, det kommer att byggas på många andra områden också. Vi bygger också en hel del uppe i Arninge och Ullna. Men problemet, som sagt, vi har ett behov just nu. Vi har i år, så är det som sagt, det är 273 personer som ska få ett boende, tak över huvudet här i Täby. Och det är ju så här huvudsak personer som kom hit till Sverige och sökte asyl 2013-2014. De här som i höstas, när det kom väldigt många, bland annat de 550 personerna som sitter på Täby park, deras asylansökningar kommer inte börja behandlas förrän kanske tidigast mot slutet av det här året. Så det finns ingen anledning att tro att det kommer att komma färre under kommande år. Så vår slutsats är så att behovet är väldigt stort. Vi har så att säga, i dagsläget inte en bra plan för att tillgodose det här behovet. Och som ni hörde, som Annika berättade, så att säga, så har vi så att säga, tvingats revidera då antalet bostäder kraftigt här på Karbygård. Vi har ju så att säga
Vi jobbar ju naturligtvis på flera fronter. Vi sitter ju inte bara och tittar på moduler. Vi tittar ju som, kan vi sluta avtal med fastighetsägare om fler lägenheter och så vidare. Men det som sagt, på kort sikt, eller då handlar kanske på 5-10 års sikt, så kommer tillfälliga bostäder att vara ett sätt att lösa bostadsbristen, framförallt för de nyanlända, i likhet med många andra kommuner. Vi har också då, därför inledde vi i höstas en inventering av lämpliga markområden i Täby där man kan uppföra moduler. Vi har haft flera krav när vi har gjort den här inventeringen, där vi har tittat gärna på vilka mark som kommunen äger. Och det är dels så ska det inte vara så att säga, i naturreservat eller parker, men det får också inte heller vara något hinder för bostadsproduktion eller när man ska bygga skolor, för att det är ju det som är lösningen på lång sikt för att lösa bostadsbristen. Så därför har vi i första hand tittat på mark som inte är planerad för bostadsändamål eller andra ändamål i 10-15 år ungefär. Jag kommer komma tillbaka hur vi planerar lite grann nu. Men en sån plats då som vi har pekat ut, och då är det här området då i södra Midgård, uppe vid i södra änden av Täby kyrkby, så här, Karby. Ett krav vi också har ställt när vi har tittat på de här olika markområdena, det är att det ska vara hyfsat centralt beläget i förhållande till service. Framförallt att det finns allmänna kommunikationer och hyfsad närhet till skolor. Och det här området i Karby är så här, det ligger ju då längs Bergtorpsvägen där du har, när vi har bussar som går både norrut och söderut ner mot Danderyd och ner mot centrala delarna av Täby. Har ganska nära också flera skolor, bland annat skolan uppe i Kyrkbyn och Vallatorpsskolan. Oavsett, och då, en del ställer också frågor, så här, hur ser de här modulerna ut? Och det kan ju, så här, det kan ju vara allt ifrån princip såna här bygg, eller såna här lastcontainer som man bygger om till bostäder, till bostäder som, så här, som är, ja, ser ut som ja, permanenta bostäder. Och vi, oavsett om vi skulle ha byggt 30 eller 300, så ska vi naturligtvis försöka eftersträva att de ska stå där en ganska lång tid, så ska de försöka smälta in i närmiljön så att det också ser lite trevligt ut. Men det måste naturligtvis vara kostnadseffektivt. Men som sagt, nu är vi i sånt läge att vi har ju naturligtvis inte bara haft Karby som alternativ, men vi måste nu så att säga accelerera planeringen av fler platser. Vi måste hitta kanske någonstans upp mot en 10 platser om vi nu får bygga 30 moduler på varje plats. Så nu har vi hittat ytterligare ett område som vi håller på att titta på markförutsättningar bland annat. Så det är uppe i Arninge handelsområde, den så kallade jaktvilletomten som ligger bakom Coop Forum. Men vi tittar så att säga brett i Täby hela tiden nu. Och målsättningen är så att säga då att de första modulbostäderna, under förutsättning att bygglovsprocessen går snabbt, det är så att de här första modulerna ska upp i 2016 eller 2017 på Karby. Men som sagt, vi har en utmaning i Täby att klara det här efterfrågan på bostäder, för det är skriande stort. Då har vi under en stund här försökt att ge olika perspektiv på frågan kring nyanlända. Både utifrån ett modulperspektiv, men också utifrån ett trygghetsperspektiv, utifrån ett skolperspektiv och utifrån ett socialt perspektiv. Och med de orden då så tänkte vi att vi öppnar upp för en gemensam frågestund. Så med det sagt då är ordet fritt. Vi har nämnt byggandet på Karlsgård där som ett faktum flera gånger. Jag förstod det som att de här informationsmötena skulle vara innan beslutet fattas. Jag undrar hur ser beslutsprocessen ut och var befinner vi oss i den här? Är det ett faktum eller är det något som ett beslut som ska tas senare? Det är ju flera beslut som kommer att fattas. Vi håller nu på med förberedande markundersökningar och tittar också på en del tekniska förutsättningar. Så vi har ju inte ens så lämnat in en bygglovsansökan. Det är det som det ena beslutsprocessen, som vi vill
eftersom det är kommunen som bygger eller någon i samverkan med kommunen som kommer att bygga det här, så är det givet så att vi måste följa de lagar och regler. Det är därför så att som vi hade hoppats på ett så att säga, mer generös tolkning av plan- och bygglagen. Så när man lämnar in det här, när, oavsett om man vill bygga, bygga ut sitt hus eller om man ska bygga en moduletablering, så finns det ju föreskrivet hur det här ska gå till i plan- och bygglagen. Så det första steget så att säga, innan det beslutet fattas om bygglov, så ska man också göra så kallat grannyttrande. Det är det som säger att de som är berörda, närmast berörda av det här, som ges möjlighet att lämna synpunkter. Sen fattas beslutet och sen ges samma personkrets som omfattas av grannyttrande har ju också möjlighet att överklaga det. Så det går vidare då till länsstyrelsen i första besvärsinstans. Sen ska också kommunen fatta beslut om så att säga, byggandet av de här nybyggen, och ingen sådana beslut är ännu formellt sett fattat. Utan det är beredning som pågår. Hur lång tid räknar du med att den processen tar? Jag frågar där för att jag vet att vi har bygglov på kyrkskolan och min dotter går för att fixa till den, och det har ju dragit ut på tiden genom överklagande under ett stort antal år, så att man undrar, det kanske blir likadant med det här då, eller? Det hoppas jag verkligen inte. Men kyrkskolan har det gått lite grann troll i det. Det kan jag hålla med om att det har varit flera bygglovsprocesser. Men avsikten är att lämna in en bygglovsansökan före sommaren. Varför använder man inte marken med tändiga lopp? Det är faktiskt där planerat på bostäder. Varför ändrar man inte om planen och utnyttjar den? För där finns ju både vatten och draget redan. Så det blir ju inte samma kostnad kan jag tänka mig. Ja, fram tills nu så har det så att säga, när vi har tittat på lite större markområden med större etableringar, så har vi undantagit Täby galopp av det skälet att där är det nu på gång. Vi kommer ju att förhoppningsvis fatta beslut på nästa stadsbyggnadsnämnd att gå ut på samråd med de första detaljplanerna för Täby park, Täby galopp. Och där kommer jag igång med den första förberedande markarbeten kanske redan under slutet av året eller nästa år. Så där är så att säga, det är ett sånt område som har varit undantaget. Sen är det så att Täby park eller Täby galopp, gamla Täby galopp, huvuddelen av marken där äger inte kommunen, utan 75% av marken ägs av Täby park AB, det är ett dotterbolag till JM och Skanska, och så är Riksbyggen som äger en bit mark. Så det äger inte särskilt mycket mark. Men det finns ju ändå ett utrymme för att lägga modulbostäder där, över 25%. Ja, möjligtvis tillfälligt. Jag säger inte att vi inte utreder det, men det är ingenting som är konkret förslag nu. Men det är så att säga, där kan en moduletablering vara under längre tid, säg 5-10 år, då blir det ett hinder för bostadsproduktionen. Där man inte bara de tomter du ska bygga, utan du måste ju också ha mycket sådana byggetableringar och mycket markarbete som krävs. Det kommer krävas ganska mycket markarbete på Täby park. Även om det är mycket platt yta och så är större, så alltså halva Täby park kommer att behöva höjas ett par meter där det är så dålig mark. Jo, men om du tar en äng och försöker etablera, måste du ha lika mycket markarbete? Ja, absolut. Men vi tittar brett. Vi så här kan säga att det finns inget markområde förutom parker, naturreservat, och där vi vet att det blir ett hinder för bostadsproduktionen som är uteslutet just nu. Men de enda konkreta informationen som vi lämnar idag, det är Karby och det är den så kallade jaktvilletomten ute i aningen. Men vi kommer att komma med mer information senare om fler områden här under våren. Tack, då hade ni En fråga angående antalet. När vi fick inbjudan till den här informationsträffen, det pratas om 300. Nu säger ni 35. Och jag tror jag läste i media, om det var i morse eller någonting sånt där, att det verkar som om kommunen använder länsstyrelsen som ett svepskäl till att minska antalet. Ja, jag tror inte att det är så
så. Det skulle jag säga att det inte är ett svepskäl, utan det handlar ju om att det finns en plan och bygglag, och ytterst så är det ju så att det är de reglerna som gäller. Och nu är det flera kommuner som har hört av sig, men det är klart, det finns ett ganska stort politiskt tryck, det kan man ju vara medveten om, och det finns ju från många partier och många politiska företrädare av att länsstyrelsen måste förhålla sig till plan- och bygglagen på ett annat sätt, och den kanske också bör ändras, för vi har ju en extraordinär situation. Så är det ju. Får jag komplettera lite där? Och där kan jag faktiskt säga, nu är det ju inte liksom egentligen länsstyrelsen, det är ju så att säga, det är en förläggning av staten egentligen. Det finns en annan del av staten också som faktiskt måste faktiskt berömma, och det är Boverket som har lagt fram flera lagförslag om att ändra plan- och bygglagen just för sådana tillfälliga modulbostäder när det handlar om tidsbegränsade bygglov. Men vi kan inte, så som vi får de här beskeden nu, att man kommer göra en strikt tolkning av plan- och bygglagen, så kan vi inte, vi har inte den tiden att vi vågar chanser, utan vi måste så att säga följa i vår planering den här strikta tolkningen av plan- och bygglagen som är gällande rättspraxis. Vi får väl se vad som händer. Då var det du där. Jag frågade att man ser hur ibland att bygga hyresrätter uttagligt där. Jag menar, om ni har mark och även om ni behöver modulbyggande, ni spekulerar att behöver hyresrätter i framtiden. Alla kan inte köpa en bostad. Inte ens få barn. Det är vad kommunfastigheter har för plan för det. Om man har 25% mark på galoppen, skulle jag lägga några hyresrätter där. 10-15% av de bostäder som kommer byggas på Täby Park kommer att vara hyresrätter, oavsett om det är på kommunal mark eller om det är på TPABs mark. Det så säga, det har vi avtal om. Det planeras också hyresrätter bland annat i Roslagsnäsby, och nu bygger faktiskt också JM 110 hyresrätter, tror jag, cirka 110 hyresrätter mer i Ägernäs. Däremot så är det ju så att kommer inte kommunen att bygga några hyresrätter, utan vi har så att säga, vi har ett samarbete då med byggherrar, att de som bygger hyresrätter, huvuddelen kommer ut till den allmänna marknaden. Men sen är det också så att när vi skriver in exploateringsavtalen, och det gör vi även faktiskt när det gäller bostadsrätter, att kommunen har rätt, så ungefär 10% har vi rätt att ha då för kommunala ändamål. Så ungefär 10 eller 12 stycken lägenheter nere i Ägernäs. De är så här vikta för kommunens del, så får man se vilka som kommer att få de anvisningarna. De säljs ju ut, även om det blir hyresrätter som till exempel Arkelius tog över. Ja. I det hyresrätter så säljs ju de sen. Jag menar, det kan inte göra något åt dem. Det är ju politiskt. Inga hyresrätter, inga hyresrätter kvar på kommunen. Ja, jag tänkte ta det här lite kort då. Så tänkte jag säga så här, det här är ju en jättepolitisk fråga då, andelen hyresrätter i Täby kommun och som byggs och som planeras och där. Och den här frågan debatteras ju regelbundet i fullmäktige mellan partierna. Och nu så är ju inte alla partier representerade här, men det är klart då, om både Leif och Gripestam och jag stod där, så skulle vi kunna ha en bostadspolitisk debatt, och det har vi jätteofta i fullmäktige. Men vi har ju den bostadspolitik som vi har i Täby, därför att Täbyborna har röstat som de har. Man har röstat fram den här politiken, och därför så ger Joakim också de svar som han ska göra utefter den politiska majoriteten. Men jag tänker att vi ska hålla liksom bostadspolitisk debatt borta härifrån. Tack, och då tror jag faktiskt att det var du igen där innan det var din tur. Alltså jag vill bara haka på här lite grann. Det här med behovet av bostäder för våra yngre och studerande. Jag har en dotter som jobbar i omsorgen i Täby kommun, eller har jobbat i Täby omsorg. Hennes arbetskamrater bor i Södertälje och Uppsala. Alltså det finns ju ingen som tar hand om mig när jag behöver någon det, som har råd att bo i Täby. Utan min ambition i det här, och min önskan, det är att man ökar antalet så att det verkligen finns möjlighet både för nya länder och för studerande och ungdomar att bo här. Inte att det är för många. Och vi kommer att behöva ha de här nya länderna som hjälp och stöd. Alltså det finns inte folk som har råd att bo och som vill jobba här. Det är så.
Ja, det glömde jag faktiskt bort att säga, att tyvärr också en annan tråkig konsekvens av den här tolkningen nu av plan- och bygglagen som tills vidare. Det innebär att vi hade ju planerat att avsätta 30% av lägenheterna, av bostadsmodulerna uppe i Karlby och kommande etableringar just i studenter och ungdomar. De tvingas vi tyvärr prioritera bort i dagsläget. Däremot så är det ju så att säga en hel del både student- och ungdomslägenheter planerade i och kring Roslagsnäsby, både på båda sidorna av järnvägen. Så att, där är det mellan 500, ja, det är nog uppåt, nästan uppåt 700 student- och ungdomslägenheter som är planerade då, som kommer under kommande åren fram till 2022-2023. Men tyvärr så får vi tvungen ta bort det. Ja, varsågod. Jag har en helt annan fråga faktiskt. Någon av er som nämnde ungdomar och fritidsaktiviteter. Jag är friidrottstränare för ett par grupper nere på Täby IS. Jag tänkte, jag är väldigt intresserad av att inkludera nyanlända ungdomar i de grupperna så att de tillhör någonstans på fritiden och inte bara träffar svenska barn i skolan. Jag undrar om det är någon av er som på något sätt kan hjälpa till med det. Jag vet att ni är intresserade och även innebandyklubben, särskilt andra också. Vi kan prata efteråt. Ja, så vi kan prata. Tack snälla. Min uppgift här över kvällen känns helt oöverstiglig. Nu ska vi se om det var, kanske det blir gult, tror jag. Jag tänkte höra det här med gymnasieskolan. Du nämnde att de bereds plats. Behöver inte de göra som alla andra ungdomar att söka sin plats? För i Täby så är det extremt svårt att komma in på sin egen skola utan man tvingas ut och har minst en till en och en halv timmes enkel resväg per dag. Vilket gör att det blir extremt jobbigt att gå i gymnasiet. Det känns lite som att man kanske då ändå ska utöka platser för våra egna ungdomar som faktiskt inte vill gå in i stan och bli en pendlare när man är 15-16. Det är jättejobbigt. Jo, det är helt rätt som du säger att det är många elever som åker i stan för att gå på innerstadsskolorna där. Men det är nog inte för att det finns plats i Täbys gymnasieskolor utan det är faktiskt att de själva väljer det. Det finns gott om utrymme skulle jag påstå i Täbys gymnasieskolor. Men det finns skolor som är väldigt populära och där kan det vara väldigt, väldigt svårt att komma in. Och det har ju med intagningspoängen att göra. När det gäller de nyanlända så är det ju så att de kan ju komma hit och vara 16-17 år. Och det är klart, då är det ju svårt för dem att börja en verksamhet som är kopplad till grundskolan. Utan de måste vara i en miljö där de är med jämnåriga. Och då går de på ett introduktionsprogram. Det vill säga, det kan de vara inom i nästan 3 år beroende på hur gamla de är. Och när de är redo så att säga att söka ett program eller ta sig in på ett program, då gör de det utifrån de platser som vi erbjuder. Och de platserna finns idag på Ova, de finns på Tibble och de finns på yrkesgymnasiet. Och där finns det utrymme för de här eleverna och där är det inte fullt och de stöter inte ut några andra elever som kommer från kommunen. Fast förra veckan stod Ovas rektor och sa att de har inte råd att göra fler klasser på ekonomisk linje. Utan det kommer bara att vara en klass. Och så såg det ut på de flesta mina. Hon sa det, jag har så många elever som söker. Men vi tar bara in 32. Vi har inte råd med mer. Det finns inte utrymme. Så tyvärr. Och det gör ju att intagningspengen blir oöverstiglig för många. Så kan det vara att vissa program är svårt att komma in. Men där är konkurrensen i huvudsak mellan de elever som kommer från grundskolan och söker de här programmen. De är väldigt, väldigt sällan kopplade till de nya länderna. Jo, jag har en fråga gällande, har man samarbete med Vallentuna kommun? Jag ställer en fråga till dig, du kanske har lite mer koll på det. Jag har ryckning att det ska byggas i Bällsta. Och då blir ju kyrkan ganska så kompakt med från båda hållet. Ja,
Ja, eller om det var Kragstad. Nej, vi har inget sånt samarbete. Nej. Jag utesluter inte att vi kommer ha det. Mm. Vi kan ju säkert också kunna utbyta erfarenheter hur vi bygger och så vidare. Mm. För det känns ju verkligen angeläget att man vet hur pass många det blir. Men en annan sak som jag tänkte också var ju det här med de här modulbostäderna. När man pratar om 30 stycken, hur många personer innebär att det rör sig på som kommer att vara boende i de här 30 modulerna? Gissningsvis ungefär 50-60 personer ska jag säga. Tack. Ja, jag har en fråga angående ägandet. Vem kommer att äga modulbostäder? Vem kommer att driva det här? Vad är det för kostnader? Det är inte riktigt klart än, utan det kan vara så att det är kommunen som äger, det kan vara andra intressenter som äger modulerna. Där är vi inte riktigt än, eftersom vi inte så att säga, fattat det formella beslutet. Andra frågan om kostnaden här. Det är hyran, alltså, vi har till exempel tittat på. Det finns ju inte så mycket erfarenheter än så länge av modulbostäder. Det är inte så många kommuner som har byggt. Men det finns ju så här studentmoduler och en del annat. Och då brukar ungefär för en så här 23-24 kvadratmeter som då är möblerad, inklusive el, värme och bredband, så brukar ligga ungefär på 5-6 000 kronor. Anskaffningskostnad? Per månad. Ja, men det är det som vi är inte framme där, utan det är det som är hyran och så där för de boende. Så att vi har inte de ekonomiska kalkylerna. Vi sitter nu och har ett samtal med flera intressenter och kommer att så här, ta in olika offerter och titta på det. Så den frågan kan inte besvara idag. Jag har en sak till angående själva modellen för flyktingmottagning. Jag tycker, jag var på första mötet här för 2 veckor sedan och då har vi fortfarande pratat om 373 nyanlända i Täby kyrkby. Det var den stora planen, vilket jag tyckte var fullständigt vansinnigt att bygga ett ghetto och ta emot alla flyktingar på en och samma plats. Ja, tur att det ändras nu, så det behöver vi inte prata om. Men samtidigt så tycker jag att det är fel att man har gått ifrån den regel, en tredjedels regel. En tredjedel nyanlända, en tredjedel studenter, en tredjedel första bostaden. Jag tycker att ska man ge de nyanlända en chans att integrera sig, då är det att man blandar ihop det här. Ungdomar är väldigt kulturella. De kan handskas med allt. Och samtidigt hjälper de till de nyanlända att etablera sig. Jag tycker det är den absolut bästa metoden. Och finns det planer på att bygga 700 bostäder för studenter i närmaste framtid, som du säger, så kan man dra ut på processen och blanda det här så att sen kan man bygga mindre moduler överallt. Man kan ställa ett par containrar på någon parkeringsplats. Men hela tiden tycker jag att man borde behålla den här tredjedelsregeln. Vi har ju inte släppt den tanken eller den idén, men i dagsläget så måste vi prioritera. Därför att det kommer 273 personer som ska ha bostad i år. Det kommer minst lika många nästa år. Så att, tyvärr, vi kan inte säga något. Vi måste prioritera den här gruppen just nu. Då tror jag att det var du där. Jag har en fråga om skola. Jag har ju 2 barn på grundskolan och 1 barn på förskolan. Och vad jag vet så bilskolan, kyrkskolan och Midgårdsskolan är väldigt, det är mycket elever. I Midgårdsskolan är det till och med 4, 5 och 6 som till en Midgård och är lokaler i skolhagen. Och vi vill byta skola för våra ena barn från Midgårdsskolan till kyrkskolan. Men vet ni, för det är fullt. Och 3 finns på plats, men han började åka 2 efter sommaren, så då var det inte aktuellt att vi åkte 3, det vill byta nu. Och de här barnen började söka liksom våra barn, och det är närhetsprincipen. Men kommer de då att, om de söker, jag antar att de utgår från att de söker de skolor som ligger i närheten. Och där är det redan fullt, alltså det finns, klasserna fylls på hela procent. Det finns i Midgårdsskolan, det är brist på behöriga lärare.
Min son får ettan, han är inne på sin femte lärare nu. Och då blir jag, då jag personligen har lite svårt att se att de här barnen då får ett nej och får gå en annan skola som kanske ligger längre bort. Och så är det redan fulla klasser. Vi behövs fler pedagoger redan nu som det är. Och vi har fått nej till att byta skola. Och då blir jag lite hur det blir framöver då liksom. Då tror jag att... Ja, en bra fråga, och det är en komplicerad situation naturligtvis med skolor och lärarbehörighet och sådana saker. Vi har, kan man säga, totalt sett en underdimensionerad grundskoleverksamhet i Täby. Och kopplat till den utökning av befolkningen som vi för närvarande är inne i, så skapar det en situation där vi tvingas se över vad vi kan göra för att ta emot så många som möjligt på de skolor som finns. Så att den processen är igång. På samma sätt som vi jobbar med att försöka etablera nya skolor inom kommunen. Men jag har svårt att svara på situationen just på Byle och Midgård. Men jag kan säga att vi försöker så gott vi kan att se till att så många som möjligt ska få plats, men alla får inte plats, och kommunen har ett ansvar att se till att man hamnar på någon skola i alla fall, men om det inte blir den närmaste skolan så blir det i alla fall en skola i närheten. Och räknar man att få konsekvenser för oss som nu har barn i det här området och som kan börja skolan om något år, så kommer vi få åka långt nästa barn som börjar skolan? Det beror lite grann på hur situationen ser ut på respektive skola. Men kommunen är ju ganska stor, och det är klart att det tar tid att förflytta sig från en del av kommunen till en annan. Men riktigt hur fördelningen ser ut i framtiden, det vet jag ingenting om. Men vad vi försöker göra är att se till att skolorna kan ta emot så många som möjligt. Men hur många, alltså... Ursäkta, förlåt bara, vill du lägga till det? Nej. Jag tänkte för att ta emot, för den här Midgårdsskolan är ju fullt i varje klass, vad jag förstår, på när de har med rektorn och så, även kyrkskolan. Och det, som jag sa, det finns ju inte ens lokaler för 4, 5, 6 som får gå i en byggnad vid högstadieskolan. Vilket min äldsta son börjar fyra nu, han ska börja, inte alls för kyrkskolan, det känns som att det är redan så himla fullt. Det kommer några nya nämnda barn med i några klasser, men det känns som det är... Så är situationen. Ja, det finns ett stort tryck på grundskolorna. Har du oron som föräldrar? Liksom, ja, jag förstår oron, men trots allt så finns det 18 grundskolor i kommunen, och någonstans finns det plats. Mm. Och det är klart att man kommer att behöva ta sig till en annan del av kommunen i värsta fall. Så är det. Jag har ju 200 skolbarn faktiskt som går på Täby Park, och det är inte så att alla barnen går på närmast på Byhögskolan då, utan de är utspridda över hela kommunen. När det gäller Karby så finns det ju, förutom skolorna som jag nämnde då, skolorna Midgård och Kyrkskolan, Byle och den här friskolan som ligger i nordvästra hörnet, vars land är precis här bra, Runborgsskolan, så finns det ju även skolor ganska nära söderut. Vallatorpsskolan är ett exempel. Vi tittar över så att skolsituationen i hela Gribbelund med Gribbelgårdsskolan idag, så att säga, som har ledig kapacitet framförallt när vi öppnar upp den nya skolan ute i Arninge och Ulvnehägen och skolan som räknas över 2019. Så att det är inte så att det är bara Midgård och Kyrkskolan som gäller, utan det är så att säga, som säger att det är hela Täby som gäller för att det är också viktigt så att säga, de klasser de hamnar i, så att säga, att de verkligen har rätt kompetens. Mm. Jag kan bara lägga till en liten sak. Det är också så att de friskolor som finns, de har också blivit erbjudna att ta emot nyanlända. Många av dem har visat stort intresse för det, och det kommer också att öppna upp för ytterligare platser utanför de kommunala. Tack, då var du längst bak. Ja, jag har pratat om att det ska byggas en ny skola i Täby kyrka. Det ligger i närheten från skolhagen. Jag
Vi har många verksamheter inom samhällsutvecklingskontoret och kommunfastigheter. Ja, det är helt rätt att, så att, säga, att vi tittar på, så att säga, på Kyrkby centrum nu. Och det är ju ett sånt här politiskt prioriterat mål att vi ska utveckla våra stadsdelscentrum. Och här är ju då skolorna kring Kyrkby station och Kyrkby centrum väldigt, väldigt intressanta. Där vi så att säga har Nygårdsskolan, det är ju en äldre skola i ett plan. Som är så här, den börjar närma sig sin tekniska livslängd, slut brukar vi kalla det på för fastighetsbranschen. Det betyder att den är väldigt sliten och vi behöver göra stora investeringar i den för att upprätthålla en bra skolmiljö. På andra sidan järnvägen så har vi Skolhagenskolan, då en högstadieskola som också är byggd i ett plan. Där är inte, så här, den är inte lika sliten, men så här, den börjar också närma sig bäst före datum. Och då kan man ju så här fråga sig, är det verkligen bra utnyttjat mark? Att vi så här, att vi har en skola på ena sidan järnvägen och en annan skola på andra sidan järnvägen. Så där håller vi nu på att titta på en samlad skollös, så att säga, skolsituation. Hur vi ska titta på det kopplat till utvecklingen av Kyrkby centrum. Där även de kommersiella fastighetsägarna är intresserade av att utveckla. Bland annat ICA-handlaren som äger sin egen fastighet och de övriga fastighetsägarna som finns i Kyrkby centrum. Så där kommer vi inom kort att starta upp ett arbete och återkomma med det. Men det är, så att säga, det är inga beslut fattade utan vad vi ska göra, utan det kommer vi att återkomma till senare. Men vi behöver göra någonting åt skollokalsituationen i Kyrkbys station, i Kyrkbys centrum. Det är det. Vi får bara en diskussion. Ja, det är en diskussion. Det är någonting som är bestämt. Nej, det är ingenting som är bestämt, utan det är vi för, så att säga, mer, så att säga, titta på skisser. Det finns, alltså, det finns inte ens några skisser fram, utan det är mer en diskussion. Vi har ett politiskt uppdrag också att börja titta på utveckling av hela Kyrkby centrum, och här blir då skolorna otroligt viktiga att vi får en bra skollokalsituation. Det är 10 år fram innan det kommer. Nej, det tror jag inte att det kommer att dröja 10 år. Säg att besluten kanske fattas om 3-4 år, så säg 7 år då. Men kyrkskolan kan jag säga, det är så lång process, hoppas jag verkligen inte att vi ska ha. Där hoppas jag verkligen så att vi kommer att kunna få att vi kommer kunna lösa kyrkskolans situation. Både vad avser en permanent, det är dels att vi behöver dels rusta upp den gamla fina skolbyggnaden, och sen behöver vi också en annan byggnad istället för en något slitna linden. Problemet är att vi har inget bygglov idag. Vi har inte ens fått ett bygglov. Vi har fått bygglovet överklagat för en paviljonglösning i anslutning till skolan, så att vi kan sätta igång den här processen. Tack snälla. Då var det din tur. Ja, nu alla pratar om lokaler här, liksom skollokaler hela tiden och elever, men ingen pratar om lärarna. Det är ju brist på kompetenta lärare idag, och hur ska Täby kommun överhuvudtaget i Sverige kunna försörja sig med kompetens? Va? Vi har skolan som är fallande rakt ner i bottenlöst djup. Kanske inte riktigt här i Täby. Här är situationen något bättre. Men ändå kvarstår i faktum. Det finns inte tillräckligt mycket kompetenta lärare för att klara den här situationen. Och ni kan ju bygga hur många skollokaler ni vill, va, liksom, och fylla dem med elever. Men utan kompetenta lärare, pedagoger, så kommer undervisningen inte bli... Det var någon som nämnde det, att det var stökigt i klasserna. Det blir ju alltså stökigt i klasserna. Och så kan man ju undra, så hur kommer det bli med de här nyanlända eleverna? Vad som kommer hända? Må hända det bättre i Täby än på andra ställen, men utelandet förskräcker ju hela vad som händer där, så att säga. Vi kanske är en isolerad liten ö här i Täby som kommer klara oss mycket bättre än alla andra, en mönsterkommun, va? Men jag är ju tveksam i långa loppet. Vi har varit väldigt förskonade från de här problemen som många andra kommuner har haft, så att säga. Och det är först nu som det börjar hända någonting här i kommunen. Då. Så att, och jag vet inte hur ni har tänkt på det inom skolväsendet, hur ni ska rekrytera folk, alltså, med kompetens. Ska ni höja lönerna för dem, eller kanske min dotter kan söka hit istället? Då? Ja, det kan ta.
Precis. Du ska prata lite. Vill du börja? Jag kan bara ta utifrån ett utbildningsperspektiv så kan jag bara bekräfta det du säger när det gäller Täby. Det är ju den tredje mest framgångsrika kommunen i Sverige när det gäller skolresultat. Så att Täby skolor är väl fungerande, det vill jag påstå. Sen finns det naturligtvis en brist, en lärarbrist. Man kan säga idag så ser vi att konkurrensen framförallt bland grundskollärare är väldigt, väldigt stor i den här delen av stan. Och det innebär att en stor mobilitet för närvarande och det är ganska svårt att rekrytera. Och det leder ju sin tur till en löneutveckling som är väldigt gynnsam för lärare. Och det är klart, på sikt skapar ju det också ett stort intresse för läraryrket på nytt. Så att där kan man säga att det här är en genererande faktor som på sikt kommer förmodligen att höja kompetensen hos lärarna. Men när det gäller situationen för de nyanlända och kompetensen för svallärare, så att svenska för invandrare, där finns det naturligtvis nu en väldigt brist i och med att Sverige har tagit emot så många nyanlända. Man kan se också att man försöker vända sig väldigt ofta till lärare som på ett eller annat sätt har varit verksamma men som kanske är pensionerade och på det sättet stötta upp verksamheten. Men det är en utmaning som skolan står inför. Ja, jag tänkte säga att det är väldigt roligt att sitta här inte som politiker då, att det är så väldigt högt samhällsengagemang. Vi tar ju upp väldigt många så här brännbara politiska frågor nu med utbildningspolitiken då. Och då som politiker och också som lärare i grunden så skulle jag vilja säga att ja, det är ju liksom, det finns ju svårigheter på lärarfronten, men det handlar ju också om att många lärare lämnar yrket. Därför att man inte tycker att villkoren är tillräckligt bra. Det handlar ju om arbetsvillkor och lön och sådär. Och där är det väl ett brett politiskt uppdrag naturligtvis att locka tillbaks lärarna till yrket. Alla de som liksom har lämnat yrket så. Men nu så har vi fått höra att Täby kommun har ju hittills lyckats väldigt bra också med att locka till sig och rekrytera lärare som har kompetens och även då till den speciella kompetens som har behövs med barnen som har kommit till Täby Park. Men det är ju en utmaning för hela utbildningssverige. Tänk att det är dags att vi börjar runda av den här gemensamma frågestunden. Så jag såg att det var några händer i luften innan vi rundar av och går ut och tar lite fika där ute och ställer lite mer specifika frågor till oss var och en. En sak som jag tycker det är lite oroande, det är att man läser ju ganska ofta i media nu om brottslighet i anslutning till asylboenden. Har ni några tankar om vad det här för brottslighet vi ska förvänta oss i vår egen kommun? Jag Jag kan svara på den frågan. Egentligen så här i Täby, det som du nämnde lite grann, som nämns i media också, det var ju att det var Göteborg tror jag som hade kring sina boenden. Att de hade en speciell statistik, det som var oroligt under en tid i media, men det här har ju liksom lugnat ner sig också. Men vi ser inga tecken här i Täby att det är någon brottslighet som sticker ut, utan det här ska ju behandlas precis som vilken Täbybo som helst, men med brottsligheten, ja, alla bor ju här i kommunen. Så att, vi ser inga sådana tecken, det har varit media, det står mycket media på nät och sånt också. Vi försöker ju följa Johnbergs bevakning hela tiden, vad som skrivs om Täby, vilka krafter som finns. Det finns ju också krafter som också tycker att det här är inget bra, att det kommer så mycket flyktingar till Täby. Så vi har ju starka högerkrafter ute i Roslagen också, så det försöker vi hålla koll på. Men det är ingen brottslighet som sticker ut, det är ingenting som vi ser, absolut inte. Nej. Tack. Jag tror att det var du där då, och sen så du, och sen så vi. En fråga angående när man tänker det här ägandet och drivandet utav något huvudbostäder. Om man läser mycket tidningar nu om alla företag som tjänar stora pengar på flyktingpolitiken, varför väljer kommunen inte att driva ägarna själva? För att inte vi ska få den situationen att det är någon som kommer hit och tjänar stora pengar på att det kommer hit flyktingar som behöver hjälp. Varför kan inte kommunen ha det? Den alltså, vi har ju inte riktigt den kompetensen i Täby att bygga och driva eller så att säga förvalta bostadsfastigheter. Det kan man ju tycka var
olika politiskt, Annika. Det är klart att hade vi haft ett stort bostadsbolag så är det klart att det hade varit enklare. Nu är det som gäller. Det är klart att vi ska vara kostnadsmedvetna och inte så att säga. Det finns ju många bra leverantörer, det finns många lycksökare på marknaden. Men vi så att säga, mesta möjliga mål så är det klart att vi söker ju bara samarbete med seriösa leverantörer, oavsett om vi ska äga modulen eller hyra dem. Och det finns många seriösa leverantörer. Sista frågan för idag går till, vi får det dig. Nej. Jag var inte du sviftade. Jo, jag sviftade. Jag minns nästan tappade bort vad det var. Ja, nej, men det var väl det här med vad som händer i Täby med säkerheten som nämndes här förut. Va, liksom. I dagarna har ju polisen kommit ut med en ny rapport om vad som händer på barnhuset. Och nu så spöar backen så har ju alla larmrapporterna. Så säger. Då undrar jag hur kommunen tar till sig det här. Och se att det är inte bara högerkrafter, tror jag, att de liksom, man behöver inte vara höger för att förstå det här, liksom, vad som går på att hända i samhället. Till och med när tidningarna, då, liksom, media då, börjar faktiskt släppa från sig artiklar och där det visar debattartiklar, det visar vad som pågår på vissa ställen i Sverige. Liksom. Och jag tror ingen här som skulle vilja att samma sak skulle inträffa i Täby, liksom, inte heller i Sverige för den delen. Liksom. Där vi har massor av utanförskapsområden som är helt förlorade. Där polisen inte vågar gå in exempelvis. Va? Och vad har ni för tankar just kring det här? Va? Liksom, det var ju just att badhus till exempel var ett sådär populärt ställe där man som har diskuterats väldigt mycket. Va? Liksom. Det var väl uppe här nu i dagen, om det var idag till och med, i någon polisrapport. Liksom. Allt vad som händer på badhusen då. Liksom. Kommer badhuset bli enbart en inrättning för de här som, nyanlända som kommer hit? Jag är svårt, om jag hade en dotter så skulle jag normalt sett aldrig släppa iväg henne på ett badhus om jag visste att den här situationen har uppstått. Och jag har bott 10 år i Malmö och jag vet vad som hände med Aquacube där. Liksom. Hur gick det till där? Va, liksom. Det var ingen rolig historia. Då tror jag att vi släpper in dig där, så får vi perspektivet. Alltså perspektivet är att i Täby, om man ska nu titta på de här utanförskapsområdena som har jobbat med den här problematiken länge, så har vi byggt upp en struktur i Täby kring de här frågeställningarna långt innan vi fick den här stora också nyanlända. Så att det som vi följer noggrant är att vi tittar på andra kommuner också. Vad kan vi lära oss av varandra när det gäller den brottsförebyggande delen och trygghetsfrågan? Det vi också, som jag tycker är viktigt att förmedla ut, det är ju att vi måste också snabbt kunna integrera på ett snabbt och enkelt sätt. Det är inte enkelt sätt att få med föreningslivet, att vi får den här kopplingen fort. Och det är det. Vi kikar också på hur ska vi få ut framförallt ensamkommande pojkar så att de också kan växa in i det samhället på ett bra sätt. Så att jag tycker att vi har en beredskap i Täby. Jag känner mig inte orolig för det. Men självklart målas det upp i media på olika sätt också. Nu har det ju lugnat ner det, som sagt, och det här var ju liksom under en period. Men för min del så tycker jag att vi har en bra förutsättning här för att jobba med de här frågeställningarna. Och vi finns ute i skolor, vi har poliser som är otroligt alerta också. Och finns ute på gatan. Jag tror vi säga, det låter jättebra, men det finns ju en verklighet där ute. Man kan inte bortse från vad liksom, och bara liksom, med skygglappar. Det finns en verklighet, man kan se hur det fungerar i verkligheten. Liksom. Och jag tycker det är jättebra om du har avstånd. Bra ambitioner för Täby, så att vi ska vara bättre än andra kommuner så i det här avseendet och klara det bättre. Liksom. Men jag har ju mina tvivel alltså, för liksom, när det ser ut som det gör, va? Men jag hoppas att det är fel. Vi kan fortsätta där ute. Finns det? Ja, precis. Så med de orden så vill jag tacka för mig och för kvällen, och så vill jag bjuda upp Annika igen som får avrunda mötet.
Ja, då vill jag tacka alla som kom hit, och det är väldigt roligt att se, för det kommer ju människor här varenda kväll. Det stora engagemang som finns för flyktingmottagandet i Täby, och naturligtvis är det också bra att man har med sig de frågor som man har att ställa då. Och vi politiker får ju ta med oss de frågorna. Och sen kan jag ju bara säga kort kring det här med badhus, att det är ju såklart ingen höger-vänsterfråga på något sätt, utan där finns det ju total enighet om att alla ska ju kunna känna sig trygga på att gå på badhus och gå på gator och torg och vistas i Täby kommun nu och i framtiden. Och det är ju liksom ett samlat ansvar, och så ska det bli. Men tack för ikväll, och om det är någon som vill prata lite mer med någon här så är det bara att dröja kvar lite här. Det finns lite frukt och fika och så. Tack!